Kleinfeldt, tack så mycket för att du tittat. Lycka till med träningen och kör hårt. Professionella golfare och amatörer siktar helt olika. Och fler amatörer borde göra som proffsen, och jag menar är detta. Tja, Max här, och det är dags att hjälpa dig att sikta bättre. Ett bättre sikte men bättre uppställning till mitt mål kommer göra det lättare att slå bollen dit jag vill, och det är en win-win, tänker jag. Men vad är det jag menar? Proffsen siktar på ett sätt och amatörerna på ett annat. Ja, men i grund och botten siktar vi ju på samma sätt. Alltså vårt klubban pekar är det absolut viktigaste vi har i golf. Men om du tittar på en professionell golftävling, om du har möjlighet att få se rutinen, vilket inte alltid men ibland, och titta på hur proffsen väljer att ställa upp till sina slag, oavsett om det är en putt eller en chip eller någonting annat, så kommer det ofta se ut så här, typ 99% av gångerna. Ska jag slå mot ett mål där ute på ranchen eller ute på banan, det första de kommer göra är att ställa upp sin klubba mot sitt mål, och därefter kommer de ställa kroppen. För de här spelarna vet om att det här är det viktigaste vi har. Allt annat är mer en support för att hjälpa till att få klubban att peka dit jag vill. Medan de flesta klubbgolfare jag tränar, om de ska sikta sig ut på ranchen, så ser det ut så här. Och sen, när kroppen är uppställd, tycker man, då ställer man upp klubban. Och det tenderar att bli en ganska stor förändring, eller skillnad, mellan vad klubban och kroppen pekar någonstans. Och jag en gång i tiden fick också lära mig att okej, vi ställer upp, dit kroppen pekar, dit går bollen. Så vet jag att så stämmer inte riktigt längre. Och framförallt vet jag också om att vi har mycket lättare att ställa upp vår kropp efter någonting än bara känslan och upplevelsen. Så framåt från och med nu, när du ställer upp inför ett slag, rekommenderar jag dig att börja, precis som proffsen gör, ställa ner klubban till vårt mål. Ställ dig efter klubban, för då vet du att klubban pekar dit du vill, ungefär. Och du vet också per automatik att du har någonting att referera dina fötter och dina axlar till. Inte för att det behöver vara på millimetern korrekt, men chansen att de pekar åt ungefär samma håll är större. Och återigen, om majoriteten av de professionella golfarna över hela världen gör detta, kan vi lära oss en hel del av det. Så klubbhuvud först, kroppen sen. Vi gör det i alla slag, så även om jag skulle vilja slå en liten chip här över krönet precis, så kommer jag ställa ner klubbhuvudet först. Mig sen. Vi har fokus på att klubbhuvudet pekar lite när vi slår bollen. Och jag kan använda det även där. Så vi är mer som proffsen. Klubba först, kroppen sen.